Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrema igen. Vi ska gå igenom slumförsök i flera steg, 3D-diagram, beroende händelser. I er bok så definierar den här beroende händelser. När sannolikheten i en senare händelse på detta sätt påverkas av en tidigare händelse, ser vi att händelserna är beroende. Ordet beroende vet vi att om man till exempel beroende på droger till exempel, då pratar man att man har tagit droger innan på något sätt. Så en beroende händelse betyder att den påverkas av den föregående händelsen. Vi brukar använda den här. Till exempel då, i kylen så finns det 3 cola och 2 Pepsi. I kylen till exempel. Så vad är sannolikheten att vi får till exempel. Vad är sannolikheten att vi får 2 cola till exempel. Så man kan göra. Tredigram. Som vi har gjort innan. Så har vi cola då. Sen Pepsi. Så har vi 3/5. Sannolikheten att det kolla, första händelse, det här är det första händelse. Så har vi 2/5 för Pepsi. Och sen om vi har tagit redan kolla, det betyder att kolla har blivit mindre. Och antalet läsk också har blivit mindre. Så har vi kolla har vi tagit innan, så det blev bara 2 stycken av 4 nu då. Och så om vi kollar igen. Men Pepsi, den är fortfarande 2/4. Kom ihåg att när jag adderar 2 grenar, då blir det 1. Det här är 1. Det här är också 1. Så, vi ska ta bort dem nu. Och här nu då, om vi har tagit en Pepsi innan, det betyder att det är sannolikt att det är Pepsi igen. Det blir det 1/4. Men kolla, det är fortfarande 3/4. Då ser ni att beroende händelser ändrar sannolikheterna i andra händelser. Eller senare händelser, inte andra händelser. Andra händelser, ja. Men senare händelser, det kan vara 3 och 4 också. Jag tror det nöjer oss att det blir 2 händelser då. Okej, så vi pratar om den här 2 kola. Så pratar vi om den här. Händelsen, eller den där grenen, så har vi 3/5 multiplicerar med 2/4, eller 1/2. Kanske vi kan skriva till och med 1/2 där. Jag skriver 1/2. Därför den här är 1/2. Så har vi 3/10, eller 30%. Vad är sannolikheten att det är en Pepsi? Eller cola. Så har vi sannolikheten att det är Pepsi först. Och sedan cola. Och eller plus Pepsi att det är cola först. Och sannolikheten att det är cola först och sedan Pepsi. Då har vi sannolikheten att det är Pepsi. Och sedan cola, här är cola. Så den här grenen vi pratar om, så har vi 2/5 multiplicerar med 3/4. Och därmed cola först och sen Pepsi, den här grenen. Så har vi 3/5 multiplicerar med 1/2. Så har vi 6/20, vi tar väl 4 där också då, 2/4, därför blir 20 ändå. Och där har vi 6/20. Så har vi 12/20. Vi dividerar med 4. Med 4 så får vi 3/5. Eller 60%. Så vi tittar på en annat exempel nu då. En skål ligger karameller med lakrits och jordgubbssmak. Emmy tar 2 karameller ur skålen.
Hur stor är sannolikheten att både snok och lakrits? Här har jag fått många frågor om den här. Om det är inte beroende händelser, alltså oberoende händelser, så säger man att den lämnar tillbaka. Den här beroende händelsen då lämnar man inte tillbaka. Tar man bara en och sen lämnar inte tillbaka, tar man en till. Okej, okay? Så vi ska göra tre diagram på den här också. Lakrits, jordgubbar. Lakrits, jordgubbar. Lakrits, jordgubbar. Vad är sannolikheten först att det är lakrits? 2 av 2, 4, 6, 8. 2 av 8. Och sen 6 av 8. Om vi har fått lakrits och det är lakrits igen, då blir det 1 av 8. Nej, 1 av 7, förlåt. Därför att det blir, vi har tagit en styck. Okej, okay. Och det här är 6 sjundedelar. Kom ihåg att det är fortfarande 1 då. Vi har fått jordgubb först. Sen jordgubb igen, så blir det 5 sjundedelar. Och här är det fortfarande 2 sjundedelar. Okej. Okay. Vad är sannolikheten, står det här? Vad är sannolikheten att vi får 2 lakrits? Då pratar vi om den här grenen. Så har vi 2 åttondelar. Addera med. Nej, multiplicera med, förlåt. Inte addera med. Då multiplicera med en sjundedel. Förenklar vi en fjärdedel, multiplicera med en sjundedel. Den här är en fjärdedel. Förkorta med 2. Så har vi en 28-delar. B. Här är A. B. Har olika smak så. Lakrits eller jordgubbar. Så har vi lakrits först och sen jordgubbar. Eller jordgubbar och sedan lakrits. Lakrits först och sen jordgubbar. Så pratar vi om en jordgubbsmak, menar jag. Då pratar vi om en fjärdedel multiplicerar med 6 sjundedelar. Addera med jordgubb först. Där. Och sen lakrits. Så 6 åttondelar eller 3 fjärdedelar. Tre fjärdedelar den här. Exakt samma som tre fjärdedelar. Tre fjärdedelar. Multiplicerar med 2 sjundedelar. Så har vi 6 tjugoåttondedelar. Addera med 6 tjugoåttondedelar. Så har vi 12 tjugoåttondedelar. Kanske kan vi göra med 4. 4 så har vi 3 sjundedelar. Det är kort genomgång om beroende händelser. Jag ska lösa alla uppgifter i boken och jag hoppas att ni kommer att titta på den om ni har fastnat på en eller två uppgifter. Men jag skulle föredra eller rekommendera verkligen att ni ska försöka först innan ni tittar på lösningsförslag eller mina genomgångar. Ha det gott!